ens vad det här är, Felix, men det ska vi se nu vad det här är för. Felix, ber du? Jag tror att det finns spöken här. I'm down. Oh, det är Lennart, det här igen. Yes, Turin. Helt down. Vad händer nu, Robin? Alltså, jag har ett hobby kvar. Just tuning in! Vi har precis sett Elvis-monstret som precis attackerade oss. Jag har ett liv kvar och jag kommer nog dö. Nice. Oh, yeah. Oh shit! Oh shit! Jävlar, grabbar! Jävlar, dis! Ja, det enda grejer här. Jag vet inte vem som jagar mig, men jag tror det är Lennart Blad! Base. Ja. Ja.